Hon har förlorat en hel del blod. Och det är ganska allvarligt. Vi har gett er fru en injektion som får verkan att avstanna. Barnet då? Ja, det är svårt att säga just nu. Men vi gör vårt bästa för att allt ska gå bra. Tack. Låt dem överleva. Jag lovar alltid ska bli annorlunda. Bara de klarar sig. Jag har dödat honom. Jag har dödat honom. Åh, frun, inte kan jag sova här inne inte. Det är alldeles för fint för mig. Jag törs inte röra vid något. Jag har inte någon här till ginna än inte. Ni får göra er lika fin och ren som rummet här, så törs ni nog. Och så ska ni kalla mig fru Pers, inte frun. Och hon går in och öppnar dörren till badrummet där. Jesus, är det tvättstugan? Vilken läskig tvättbalja! Det är ingen tvättbalja, det är ett badkar. Nej! Ay, gud vad jag är nervös. Ja, men fortsätt nu, rampfeber kallas det, det hör till yrket. Fortsätt. Vad var vi? Här. Eliza, ni ska bada nu. Menar frun att jag ska kliva i det där och blöta ner mig helt och hållen? Nej, det skulle ta dön på mig. Förlåt damerna, men det kan vara någonting viktigt. Ja, ja, ja. Ta om det där. Ja, det gör jag. Säger ni? Är det allvarligt? Jag säger... Ja, naturligtvis. Vi kommer så fort vi kan. Det har hänt en olycka. Ja, mamma är skadad. Ja, det är inte allvarligt, säger de. Men Magnus... Vad är det med Magnus? Han är död. Alltså, det var Magnus. Jag visste inte. Nej, jag förstår. Jag visste inte. Stackars liten gråt. Jag tyckte så mycket om honom. Gråt, alltså. Stackars liten. Ja, alltså, vi lever inte ihop. Nej. Hur kommer det sig att hon hade er bil då? Hon hade kvar bilnycklarna. Så jag antar att hon hade lånat den. Ja. Vilket förhållande hade hon till Ljung? Han var gift med min dotter. Ja. Vi är skilda och jag har ingen aning om vad han gjorde i bilen. Men vad säger hon själv? Hon har fått en chock så jag har inte kunnat höra henne än. Var är hon nu någonstans? Karolinska sjukhuset. Jag dödade honom. Ja, men du menar du väl inte? Mamma, det var en olyckshändelse. Du körde och Magnus åkte med. Mamma. Han är inte värd alla de här tårarna. Je vous téléphonerai la semaine prochaine. Oui, au revoir. Men det här är inte klokt. Kan du tänka dig vem det var?
Jean-Paul Belmondo. En kvinna på Vogue. De vill att jag ska komma ner till Paris med några av modellerna. Ja, men är det inte fantastiskt? Tänk att få komma till Paris igen. Älskling, du ska få gå igenom väskan innan jag far. Är det inte kul att jag har lyckats? Jo, visst. Bäst av allt är att jag har fått dig tillbaka. Varför tar det sån tid för? Vad håller de på med där ute? Hörru, det finns ingen att prata med här för. Lugna ner dig lite. De vet vad de gör. De gör vad de kan. Det går inte. Herr Ahlgren, er fru har klarat krisen. Det gick bra. Det blev en flicka. Gratulerar. Hon ska heta Anita, farsan. Det blev en flicka. Tages och deras Crazy About My Baby. I Kalifornien segrar den 8 november skådespelaren Ronald Reagan över sin demokratiska konkurrent vid guvernörsvalen. Han kan därför räkna med att vara nominerad till presidentvalen om 2 år. Här ses han tillsammans med ex-presidenten Eisenhower. Här hemma föreslås chockhöjningar av hyrorna för boende med privata hyresvärdar. Upp till 38% enligt förslaget. I krigsförbrytarfängelset i Spandau i Västtyskland sitter nu Rudolf Hess ensam kvar sedan fångarna nummer 1 och 5, von Schirach och Speer, fått lämna fängelset efter 20 år.